Och ska vi träffa Kim Källström, prickskytten, landslagshjälten. Han har ett otroligt spännande projekt som jag inspireras av. Och idag ska vi få med när han håller i en fotbollsträning. Det här är Kims sätt att ge tillbaka. Okej, okay. Kipar du med? Åh, bravo! Bra, Kim! Ska jag bomba hårdare? Ska jag bomba hårdare? Nej, det går inte. Tjena, Kim. Hej. Kul att du är här. Ja, verkligen. Superkul. Ja, verkligen. Vilket härligt gäng. Härligt gäng. Många bajare dock, men vi försöker få över några så de blir djurgårdare kanske. Eller göteborgare till och med. Hur många mål får du in? Oh, nu är det inte många. Förut gjorde jag mycket, eller mycket mål var det här kanske, men mål. Nu är jag med så. Och så gjorde mål. Ja, nu är, han har ju tagit över showen totalt. Gör alla målen för oss. Pass. Ja, men nu är inte han med längre. Vem ska göra målen nu tror du? Det gör jag. Du? Ja, men då är vi klara ju. Åh, bravo! Och så skott nu! Målgest! Målgest! Kramas! Ja, bravo! Vilket skott! Det började för 6-7 år sedan ungefär. Jag kände att jag haft turen och haft bra förutsättningar under hela min uppväxt och min karriär som fotbollsspelare. Och fått det stödet och de möjligheter som man behöver för att bli fotbollsspelare. Men jag inser ju när jag växte upp i världen att alla har inte samma möjligheter. Och då kände jag att jag skulle gärna vilja göra någonting för en grupp människor som kanske inte har samma möjligheter som jag har haft. Och ur det växte Kim Källström Trophy fram med såklart mycket god hjälp av Gothia Cup som har gjort ett strålande jobb och sådär. Och nu, vad är det där? Det har gått 6 år tror jag nu. 5 eller 6 år. Och då har vi helt plötsligt en internationell turnering. Det var ett lag som kom från, tror jag, Tadzjikistan. Och de reste i 7 dagar. Så spelade de 5 dagar i Göteborg. Sen var det 7 dagar resa hem igen. Och bara se den glädjen som de visade på planen. Så det var helt fantastiskt. Där ligger ju liksom hela uppsidan i det här. Att alla vi som håller på med det liksom känner att nej, men vi gör ändå lite skillnad. Kan vi ta flera? Stoffer vill också? Ja. Okej. Barn och ungdomar med funktionsnedsättning behöver också röra på sig och ha idrott. Så jag startade 2004 med fotbollen. Och sen startade jag seriespelet i Stockholm för 10 år sedan nästa år. Ja. Min resa började med att jag sökte idrott för min son. Jag kände att jag ville ha någonting i närheten och då ringde jag Sundbergs IK och frågade, kan vi köra lite? Ja, roligt. Och det hit kan fler komma och ni får absolut förfrågningar mycket ofta. Jag får förfrågningar, ja, det får jag. Saknas det för ungdomar i området? Ja, det gör det. Det här är den enda som finns i det här området och runt omkring. Jag menar, det kan aldrig bli för stort heller. Det jag säger, finns det plats? Ja, men jag säger så här, det vill bara starta flera lag. Man behöver inte säga att det är stopp. Ja, det är väldigt sant. Det kan aldrig bli för stort. Nej. Känner jag. Vad tycker du om Kims engagemang och det han gör? Jag tycker det är jättebra att han har dragit igång det här där nere, för det behövs. Det finns väldigt få kupper och sådana saker för ungdomar med funktionsnedsättning. Och framförallt i en sån stor ställe som på Gothia Cup. Just det. Och verkligen visar att det finns där också. Och visar för andra ungdomar att de kan de med. För jag tycker det är jätteviktigt att man blandar sådana kupper. Att det inte bara är för funktionsnedsättning. Ställ dig lite mer i mitten. Okej. Okay. Jag hade inte tänkt att jag skulle vara mur när jag kom hit. Wow, Vad heter laget du spelar med? Sumpan. Sumpan? Sumpan i Orsta. Aha. Hur länge har du spelat fotboll? Jättemånga år. Jättemånga år? Har du gjort några mål? Mm. Jag såg ju att du sköt där förut.
Ett superskott när Kim passade dig. Mm. Hur kändes det att spela med Kim? Det är coolt. Var det coolt? Du, vi spelar in ett program här som heter Ge tillbaka. Ja. Så jag tänkte fråga dig om du har något tips som du kan ge tillbaka till andra hur de kan bli bra fotbollsspelare. Nej, men alltså det är väl liksom... Man måste träna mycket för att få fotbollsspelande. Det är träna, träna, träna som gäller. Ja. Det är ett bra tips. Varför slutar du i Sverige? Nej, för att jag kände att jag behövde prova något nytt. Ja. Vänd hem till Häcken. Tycker du det? Ja. Ja, det kanske är dags snart. Men alla vi som håller på, inte bara fotboll utan alla idrotter och sådär, och killar och tjejer eller män och kvinnor sådär. Men vi har gjort oss ett namn för att vi är duktiga på vår sport liksom. Vilket gör att vi får en möjlighet liksom att kunna göra den här typen av engagemang. Mm. Men man kan aldrig kräva det tycker jag av idrottsmannen och kvinnan, att man säger så här, du måste göra det. Det måste komma från hjärtat att man känner så här, det här vill jag verkligen engagera sig i. För annars tror jag det blir nog lite ihåligt också om man bara liksom petar ut sitt namn och så låter man och så liksom engagera sig, eller man brinner inte för det riktigt. Vad kul att ses!